Herregud vad jag ser trött ut. Jag tog en liten sovmorgon idag för alltså jag kunde inte somna igår. Plus att jag sover typ aldrig. Så jag försöker få lite sömn i alla fall. Sen vi skrev på kontraktet till vår nya lägenhet så har jag haft typ samma mardröm varje natt. Och det är att jag kommer och ska ta emot nycklarna. Och så frågar jag, kan ni visa var förrådet är? Och så säger den personen som ska lämna över nycklarna att det finns inget förråd. Och då vaknar jag och är kallsvettig och har panik. När vi var på visningen så frågade vi speciellt, är här ett förråd eller inte? För att det stod inte i själva annonsen. Och då sa han att ja, där är ett förråd. Han visste bara inte riktigt var det var. Så det ska finnas ett förråd. Men ändå så har jag panik över det för vi får inte plats med våra grejer om där inte är ett. När jag var liten så fick jag alltid höra så här att man aldrig kunde ha en dröm mer än en gång. Men alltså det är fan inte sant. Jag har alltid varit en sån person som har typ så här samma återkommande mardrömmar. Ändå sedan jag var ett jättelitet barn. Och har fortfarande nu när jag är vuxen. Min fantasi. När jag sover. Om jag är det minsta lilla stressad eller typ orolig över någonting. Alltså det är helt sinnessjukt. Jag får såna sjuka mardrömmar. Det är liksom en kombination av att jag drömmer om det som jag liksom så här går och grubblar på. Men sen också så får jag alltså så här allmänt mardrömmar som är alltså sjukt läskiga. Alltså ibland när jag vaknar så alltså så här, jag vågar inte gå till toaletten. Jag är bara så här livrädd. Hur är ni? Brukar ni drömmar mycket? Kommer ni ihåg era drömmar? Drömmer ni mycket mardrömmar eller drömmer ni typ återkommande drömmar eller vad? Jag tycker det är ganska intressant ändå så här med drömmar. Jag vet inte, det känns som en sån himla onödig sak. Varför ska man hålla på och drömma och så här väcka sig själv? Det känns som en jättedum funktion i kroppen liksom. Jag har fyllt år och jag fick faktiskt lite kläder i födelsedagspresent. Strumpor. Sebbe fick också såna här så vi har matchande. Sen så fick jag såna här träningstights. Svarta, skitbra. Jag behövde verkligen såna här för jag... Alltså alla svarta tights jag har är jättegamla, jätteuttöjda och jag tappar dem. Så det här var verkligen skitbra. Sen så fick jag två stickade tröjor och jag tänkte jag ska ha en av dem idag. De här var jättefina. Så här såg de ut. En som är rosa och jättemjuka. Och sen så har vi en som är grön. Skitsnygga. Jag tänkte jag ska ta på mig den rosa. Frågan är bara vad jag ska ha till. Ja, den här. Hur fin. Jättefärgglad. Jag älskar armarna. Jättegullig. Alltså kolla mina fickor. De är så här helt sönder. Man kan inte lägga någonting där i. Nu är flytten nära. Det är mindre än en månad. Tills vi får nycklarna så jag måste lägga i ett kol och verkligen börja packa ner saker nu. Så nu är det verkligen allvar här. Jag ska börja här i köket. Jag har satt fram lite glas och sånt som jag vet att jag ska packa ner. Sen så har jag en del i detta skåpet. Det är inte så jättemycket. Det är det här, de tallrikarna och det där uppe. Jag har packat ner det mesta här. Det är typ egentligen bara den där skålen jag ska packa ner. Vi har kvar lite porslin. Vi har så här glas som är liksom funkar både till kallt och varmt. Så de har vi kvar 5 stycken typ. Och sen så har vi våra vita tallrikar.
För att ni kommer ju bo kvar i den här lägenheten i en och en halv månad till ungefär. Eller, ja. På ett ungefär. Ja, ankorna sover. Vi flyttar inte så här 100% förrän i mitten av maj. När vi tar så här sista flyttlastet. Och innan dess behöver vi liksom så här kunna dricka ur saker och äta ur saker. Men jag har samlat på mig i alla fall massa reklamblad. Så jag har massa att slå in med. Och det är faktiskt inte så många saker kvar nu som är liksom så här ömtåliga och behöver slås in. Så det borde räcka med allting jag har nu. Jag har redan börjat packa den här lådan för ett tag sedan. Med lite så här allt möjligt. Jag har massa så här kakburkar som jag vill ha kvar. Det är så bra att ha när man liksom har bakat mycket och behöver förvara det någonstans. Lite finare kakburkar. Lite såna här. Jag har te i dem. Teet får ligga kvar. Jag försöker ändå hålla det liksom så här, något sån här organiserat i lådorna. För det blir så himla mycket lättare när man ska packa upp det. Alltså typ så här saker som ändå så här har en röd tråd och typ står på ungefär samma ställe i köket senare. Får man bara så här slänga ner massa saker i lådor och där inte är någon tanke bakom det, så blir det bara så jobbigt när man ska packa upp det sen. Och det blir jättesvårt att sortera in det. Jag tänkte att jag skulle visa er mitt recept på så här standardnudlar som jag gör när jag inte har någon kimchi. Jag tappade ut hela burken kimchi. På hela mig själv och hela golvet och hela köket. Det var sorgligt. Jag ska göra ny kimchi sen när vi har flyttat. Kokande vatten. Jag har såna här torkade shiitake-svampar. Och de här behöver man koka i typ så 10 minuter. Eller mindre. Jag brukar ta 3 såna i här i nudelvattnet. Sen så har vi nudlarna jag använder. De här är faktiskt helt veganska. Instant noodles, beef smak. I med dem så rör jag bara runt här och svampen så här brukar jag flippa på olika sidor så att den liksom blir mjuk överallt. Så kokar jag det här tills svampen och nudlarna är mjuka. Så när det har kokat och blivit mjukt så häller jag ut en del av vattnet. Jag har inte jättemycket kvar. Oj, nu höll jag ut det. Jag vet inte hur bra man ser den. Och så sänker jag värmen till 3 och häller på kryddan som kommer med. Och sen så har jag sån här miso-pasta. Typ så här mycket. Som jag löser upp i vattnet. Och sen så tar jag så här sojabönor. Alltså det här är min favorit. Det här är så jävla gott. Så tar jag typ en deciliter av de här och så blandar jag runt det här tills mison har löst upp sig och bönorna inte är frysta mer. Det går ganska snabbt. Typ inte ens en minut. Sen är det färdigt. Nej, för alltså de borde ju kunna ändra till det. Alltså det borde inte vara något problem. Nej, alltså det stod att det var fingret. Ja,
Ja. Precis, och om de nu har erbjudanden på det för 699, det kostar lika mycket. Ja. Det borde de kunna fixa, annars så säger du bara ja, men då har ni inte kvar som kund. Nej. Alltså vi har sådana problem nu. Vi ska flytta vårt internet för vi ska flytta, och alltså Telia är ju sådana jävla fittor. Egentligen är alla sådana bolag det, för de ska ju alltid lura en på pengar. Men ja, de håller på och kluddar som fan. Och ja, vi försöker få det och fixat. Se om vi kan tydligen inte ha det. Vi har 500 nu, det kan vi inte ha där. De hade bara 500. Det vill vi inte ha. Men de hade, jag kollade upp nu på adressen och vår lägenhet, så hade de i 12 månader 1000 för 699, vilket deras 500 100 kostar. Så vi bara ge oss det bara. Alltså vad ska ni hålla på och klydda? Och så, ni vet, de ska alltid hålla på och säga, åh, ny kundrabatt, man bara, men alltså vill ni ha kvar som kunder överhuvudtaget så ge oss det. Skriv över det på mig bara, för nu står Sebbe på nätfraget. Bara gör det. Alltså, man vet ju, de kan fixa det. Det är bara för att de ska lura folk på pengar. Och det är alltid så här, ni vet, när man säger, okej, men kan ni inte fixa det, då vill vi säga upp vårt abonnemang. Så tar vi något annat. Och då är det alltså, vänta, jag ska bara koppla dig vidare. Och så fixar de det sen. Men alltså, jag blir så jävla trött på det, att de ska hålla på och klydda och piss och skit. Ja, Sebbe skulle ringa dit nu igen. Se om det går att lösa. För typ så här, vi fick inte ens lov att säga, jag orkar inte. Jag får äta ur den här. Vi har 500 ned och 100 upp då. Exakt. Ja. Ja. 10-10. Ja. Det är så fint väder idag. Det skulle bli 18 grader idag. Typ vid 2-tiden. Det har dock bara hunnit bli 16, men det är ändå varmt. Alltså det är så varmt i vår lägenhet. Jag tänkte gå på en liten mini-promenad. Jag inviger jeansjackan för i år. Solglasögonen får jag åka på. Jag är på jakt efter ett blommande träd. Jag vill fota det. Det löste sig ändå bra med vårt bredband. För nu när Sebbe ringde, den här personen var lite lättare att ha att göra med. Det var liksom inga problem att få 1000 istället. Så det var jättebra. Alltså så här, vi bytte typ vårt abonnemang för några månader sedan. Och då ville vi ha 1000 i vår lägenhet nu. Men då kunde vi inte få det, för det fanns tydligen inte. Och han som vi pratade med var helt så här, bara, varför ska ni ens ha det? Ingen behöver det. Man bara, men vill vi ha det så vill vi ha det. Vi har ju faktiskt anledning till det. Jag fattar så här, kanske någon som inte laddar upp saker så mycket eller liknande, men typ så här, jag har ju ändå typ så här livestreams ibland och ja, som sagt, laddar upp videos och sånt, och jag hatar när det ska ta så här en timme, två timmar att ladda upp någonting. Men tydligen så är det ingenting folk behöver. Jag behöver det. Men det var nice, vi kunde få det nu. Så det blir lite dyrare än vårt abonnemang vi har nu. Men sen samtidigt så var det, ja, det var så jävla mycket kludd annars. Så det, att ta 1000 och betala mer var bara mycket lättare. Och det var ändå okej. Det är så varmt. Jag skådar ett blommande träd där borta. Alla träd och buskar med blommor och sånt här slut ut, så det är så himla fint. Så jag passade på att ta en massa bilder, för jag har aldrig någonting till Instagram. Så nu har jag tagit 1000 selfies typ. Jag behöver plocka undan här lite, bara sätta in disken som står framme, för vi ska ha en visning av lägenheten idag.
Vi har haft två visningar redan. Vi hade en förra veckan och sen så hade vi en igår. Och Sebbe har varit jätteduktig idag och anmält flytt av vår el. Och han har gjort adressändring. Och sen då också flytta av vårt abonnemang. Fiberabonnemang. Typ alla sådana grejer är färdiga nu. Så är det bara kvar att fysiskt flytta. Och flyttstäda. Jag har samlat ihop alla så här dekorationsgrejer som vi har, typ så här ljuslyktor, lite böcker och lite annat grejs. Jag har snart hunnit tömma hela det skåpet med krukor och ljus och dekorationsgrejer. Sen så har jag skåpet bredvid det skåpet som har så här mest verktyg i sig. Och typ skruvar och ja, lite sån utrustning. Renoveringsutrustning typ. Jag har tänkt sen, efter vi har flyttat, att vi ska köpa förvaringslådor. Så att jag bättre kan organisera de grejerna. För just nu så är det inte så bra där. Och allting får inte plats i den plastlådan som vi har. Titta inte i bakgrunden. Det här är så jävla stökigt. Jag har hunnit packa massa. Jag blev faktiskt förvånad över hur mycket han packar ner. Jag är typ färdig med allting jag kan göra nu. Det sista liksom. Det är såna här grejer som ja, vi får vänta med. Och packa ner tills typ veckan vi ska flytta. Annars, allting annat sånt som liksom så här, vi inte behöver använda just nu är nerpackat. Alltså verkligen jätteskönt att ha det gjort. Det har blivit ganska många flyttlådor. Vi har sjukt många flyttlådor kvar, så det är också skönt. Så att allt liksom har en bra plats att ligga på. Det känns också skönt för nu, när jag vloggar lite framöver, så känner jag att jag kan göra lite andra saker än att bara så här förbereda inför flytten. Det känns som det liksom så här blir lite tjatigt. Lite så här, samma sak hela tiden. Bara så här flyttpacka, flyttpacka, flyttpacka. Så att jag kanske kan lägga upp lite andra saker innan liksom de riktiga flyttvloggarna drar igång. Vi har även hunnit ha en visning. Och det gick bra. Och det är sista visningen vi kommer ha. Det var 4 personer som skulle så här, kontakta oss. Men det är bara 3 som har gjort det. Och vi har haft visning för alla de 3 som har kontaktat oss. Så det blir inga fler visningar. Alltså typ så här, alla som har varit här och tittat har ändå så här ställt frågan om, ja men alltså ni vet så här typ, ja men är det någonting man typ ska tänka på med här eller är det någonting fel och sånt här och jag ser bara så här liksom bara så här, ja men ska vi liksom så här berätta allting eller vad, men sen samtidigt så alltså så här, varför skulle vi inte berätta?
om vi två hade varit så här och kollat på lägenheter och vi, ja men säg som nu, vi har haft problem med vår granne som har varit väldigt högljudd och grejer och vi vill flytta härifrån på grund av den anledningen och man tittar på en lägenhet och man frågar dem som bor där och säger typ, ja men vi vill flytta av den här anledningen, är det någon i det här huset som är väldigt högljudd och stör väldigt mycket och de säger nej och det inte är sant och så flyttar man in där och så får man samma problem igen. Så tänker liksom jag. Så att vi har ju liksom så här, ja men vi har sagt vad som har varit lite fel och vad vi har varit missnöjda med och liknande på ett litet fint sätt. För liksom så här, jag hade ändå uppskattat om jag hade fått den informationen. Exempelvis om vi hade varit på visning i den här lägenheten och jag hade fått veta det. Nu fick vi ju aldrig någon visning här. Vi fick bara så här en jättedålig video som någon hade filmat som man knappt såg någonting. Om vi hade fått kolla på den live lägenheten så tror jag faktiskt aldrig vi hade tackat ja till den just för att köket och badrummet är i så dåligt skick. Och man såg liksom inte det på bilderna och i videon så här att alla skåpen är så här avskavda och hela golvet är fuktskadat och ja, att saker är sönder och så här. Man såg ju liksom inte det på bilder och film. Men om vi hade sett det live så tror jag faktiskt inte att vi hade tackat ja till den här lägenheten. Nu har vi aldrig flyttat hit. Men, ja, skitsamma. Nu ska vi ju flytta och vi är jättenöjda med lägenheten som vi ska flytta till och jag tror att det kommer bli jättebra och jag är jättetaggad och det ska bli så skönt att flytta dit och få allting överstakat och flytta in där och göra det fint där och ja, jag är jättetaggad och jag tror att det kommer bli jättebra och jag tror att vi kommer trivas jättebra där och förhoppningsvis så behöver vi inte flytta på många år efter det. Här ute har jag ju så här radat upp alla flyttlådor för att jag vill inte ställa dem på något ställe där de så här är i vägen och jag behöver hålla på att flytta på dem flera gånger. Här har jag liksom bara kunnat ställa dem och så kan de stå här fram tills jag ska flytta ut dem i bilen. Men sen och ser jag tror jag att det här är någon lekplats som jag har byggt till dem. De älskar att ligga och sova på lådorna. Men ja, alltså det har ändå blivit några stycken. Ganska många av de här stora och sen så har vi ju jättemånga av de här små. De här små är ju bäst att packa, alltså så här lite tyngre grejer för att man kan inte lägga i för mycket. Så om man till exempel tar så här tunga grejer och lägger de här stora så är det ju lätt att överpacka och att lådorna liksom går sönder eller blir alldeles för tunga. De här är mer perfekt storlek för tunga grejer. Här har Siri legat och sovit typ hela dagen. Är det kul? Ja. Oj vad roligt det är. Alltså herregud vad skönt det ska bli sen att ha liksom ordning och reda bland alla kläder. Det här rummet är liksom så här mitt hatrum just nu. Det är bara så här. Man går in här och allting bara ramlar över en typ. Alltså jag ska försöka göra det så fint i vår nya walk-in-closet. Vi får se lite hur det ser ut med snedtaket där. För om det är så att snedtaket är högre än de här ställningarna som vi har. Så tänkte jag att jag så fall ska ta ner själva kläd. Den här stången och hyllorna som sitter där redan. Ta ner dem och använda dem här istället för att här är ju liksom förvaring. Så jag hänger och sen även liksom kojförvaring. Så att det liksom är mer ordning och reda. Och sen också liksom att vi kan få användning av de här för att
Vi köpte ju dem för att så här, försöka rädda upp situationen med... Ja. Walking closet den här. Så jag, alltså så här, jag blir liksom inte ledsen om vi kan fortsätta att använda de här. För annars är de här ett väldigt onödigt köp. Sen får vi se bara vad som får plats när det kommer till vår byrå. Jag tror inte den här långa byrån som står här också får plats. Som vi också köpte till den här walking closeten. Jag funderar på att ha den i sovrummet. Och ha den mot en vägg där och sen sätta tvn ovanpå den. Och om vi kanske får plats med den andra byrån som vi har i sovrummet. Just nu har vi ingenting i den. Alltså jag längtar så mycket tills jag kan ta över nyckeln. För då kan jag verkligen så här börja måtta allting och så här verkligen kolla vad som faktiskt får plats och mer så här planera typ var vi ska sätta in möblerna och så. Alltså så här, när vi kollade runt på lägenheten så hade vi ju så här i åtanke vad vi liksom skulle vilja få plats med och ungefär liksom så här, vi vet att ja, men vi behövde liksom minst en trea som var så här och så här stor för att liksom få plats med det vi har och liksom så här känna oss bekväma och trivas. Men liksom så här när vi var på visning och sånt, vi sprang liksom runt och måttade och på så här exakt en, ta reda på exakt allt som kunde få plats och sånt här. Det är liksom sånt som jag mer kan ta reda på när jag tar över nycklarna. Och jag ser fram emot det så mycket. Och jag vill så gärna måtta balkongen också. För jag vill återanvända våra balkongmöbler. Men de är ju så här specialbyggda. Efter egentligen vår grannes balkong. För vi köpte de möblerna av våra förra grannar. När de flyttade. Men ja, de är ju typ lika breda som vår balkong är. Så jag vill också mäta och se om... de liksom, de möblerna får plats på vår nya balkong. Eller om jag så här kommer behöva få kapa någon del eller liknande. En positiv sak är att jag har helt fått med Sebbe nu på att vi ska näta in balkongen. För att han är väldigt anti det. Men ja, han har kommit över på min sida nu. När jag påpekade att... det kommer att bli jättevarmt i vår nya lägenhet. Så insåg han väl lite att ja, vi kommer att behöva näta in så att vi kan ha öppet på sommaren. Alltså jag har faktiskt ritat en liten ritning på typ hur jag... oj, så är det ju helt galen. Typ på hur jag vill att det ska se ut. Jag vet inte riktigt hur bra det här syns för jag har ritat med blöjort penna. Alltså det är inte så jättetydligt det heller. Ja, ni kanske inte ens fattar. Men jag har ritat så här i alla fall. Så jag tänkte att så här på sidorna. Om det här är liksom balkongen så här. Här är långsidan, här är kortsidan. Jag ska skriva måtten här sen när jag har måttat. Men den här har jag tänkt att så här. Alltså. Tjockare virke liksom här. Så jag ska måla allting svart. Så sitter så här och så här. Så två delar liksom. Och sen är det här också liksom trävirke som jag sätter så här. Och de ska liksom sitta här på sidorna. Där och där. Och att de här pinnarna liksom så sitter så tätt så liksom ingen katt kan komma igenom det. Den här delen ska jag sitta liksom på långsidan. Och där ska jag sätta sånt här nät som vi har på vår inhägnad idag. Vi har mer sånt. Så det får vara hela vägen där. Och sen liksom pinnar upp här. Här går ju liksom väggen. Här går väggen till lägenhetshuset. Bara pinnar upp här så att jag sen kan bygga på tak också. Och på själva taket tänkte jag att jag ska sätta tak på. Typ någon plasttak eller liknande. Jag har kollat lite på olika saker. Vad som liksom skulle vara bäst. För att jag behöver något form av tak liksom. Och först tänkte jag att jag bara så här ska näta in allting som en jävla fågelbur. Men sen så tänkte jag, alltså om jag nu ändå ska sätta på tak, varför inte bara sätta på något som också så här skyddar från regn, så att vi faktiskt kan utnyttja balkongen mer. Och liksom då kan man också så här lämna kvar typ sittdynor och sånt här
ute. För alltså jag kommer inte hålla på att ta ut och in mina dynor och piss och skit som jag har på balkongen. Alltså det finns inte, det orkar inte jag hålla på med. Så då kommer de bara ligga där ute och bli förstörda liksom. Och aldrig vara torra. Men om där är lite tak och liksom så här skydd från sidorna så regnar det inte in lika lätt. Så jag tror att det kommer bli jättebra och katterna kommer bli jätteglada. Jag tänkte även att vi ska sätta ut deras ena kattträd, det som vi har här ute. Jag kan visa er det. Får tända här ute för man ser ingenting annars. Det var det här kattträdet som jag menade. De har ju så här klass sönder det totalt. Alltså vi har haft det här så länge. Där köpte vi ju när Selma var bebis. Så jag ska ta av det här och så tänkte jag ska sätta på nytt sånt så att de kan klara sig ordentligt där. Men eftersom den liksom inte så här är i världens bästa skick och vi så här funderade faktiskt lite på om vi kanske skulle ta och slänga det till mig eftersom det var så slitet. Men jag tänkte det kan vi ha ute på balkongen så att de liksom kan komma högre upp och klättra lite och sånt. Jag tycker de är skitkul. Och så kan de typ ligga där högst upp och titta på fåglar och grejer. Och ja, sånt älskar de ju. Jag tror katterna kommer ha roligare på vår nya balkong. För i vår förra lägenhet så hade vi också en balkong som inte var inglasad. Och så hade vi ju den innätad. Och alltså, de älskar att vara ute på den balkongen. Men med det sagt, jag kommer att göra någonting mer kul idag. Så det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Den kanske blir lite kort. Jag ber om ursäkt för det. Glöm inte bort att jag har ett medlemskap på min kanal. Ni får jättegärna bli medlemmar på min kanal. Det är alltid länkat nära min beskrivning. Och så kan ni läsa mer om vad man får utav medlemskapet. Tack så jättemycket för att just du har tittat. Hejdå!